Programmet presenteras av den nya Epic Flash Drivern från Callaway. Äntligen måndag, Tea Party är här och idag är det dags för vårt stora drivertest, 2019 års drivertest. Väldigt kul tycker jag. Vi ska såklart prata lite torgolf också, fridropp eller plikt, massa annat kul och så en kul panel så här när vi har så mycket roligt som ska hända idag. Vi börjar med Hasse Brontén, välkommen åter. Tack för att jag får komma tillbaks. Varför inte du? Jag är en av panelens sämsta golfare. Nej, tvärtom. Senast du var här så var du på väg till Thailand. Ja, just det. Så berätta nu, för du brukar ändå ha en liten rapport från Thailands resa. Blev det någon tatuering? En recap. Ingen tatuering. Nej. Det är ju en besvikelse. Man märker när vi ska ut i gubbresa då, va? Då var det ju Patrik Larsson som har varit med här i panelen också. Niklas, yep. Andersson. Japp. Yep. Ös Nujen var med och så några andra kompisar. Ett glatt gäng. Ett glatt gäng. Vi hade väldigt, väldigt roligt. Och jag ägde sönder alla i lag. Vi delade in i lag. Och vi spelade 10 dagar. Efter 8 dagar hade jag inte förlorat en enda lagmatch. Mm, hett. Så att det var lite bra. Sen gjorde jag faktiskt min bästa nia. Spela under 40. 39 poäng på Red Mountain. Så att det var ju, så blev det 43 poäng då för oss som 39 fortfarande. Slag menar du under ja, under 40 poäng. Precis, ja. Under 40 på en nia där då. Nej, men jag var jättenöjd med det. Ja, och sen så 43 poäng blev en ganska bra sänkning när man också, så jag åkte hem med det i kroppen liksom. Kan det vara så nu att du gick om tillbaka nu så att du liksom top dog bland, nej, Niklas Andersson har lägst, va? Ja, precis. Han har 12. Ja, okay. Ja. Nej, men jag ska ju förbi honom igen, det är klart. Ja, det men det var väldigt roligt. Bra. Så du ser med gott hopp fram emot golf? Ja, men faktiskt. Det är första gången nu på flera år. Och Patrik Larsson ska byta håll här. Patrik Larsson kan jag meddela var, han var nere i in the swamp, alltså. I träsket. Ja. I golfträsket. Men vi har försökt peppa, nu har han bytt håll. Ryktena går att han har varit ute och slagit i tält. Ja, alltså Patrik är alltså högerhänt och har spelat från vänster för han är hockeykille. Men ska nu då byta tillbaka till det? Mm, så vi får se. Det känns redan bättre, citat från Patrik Larsson. Ja, jag ska lägga upp den. När han satt rekord i simulatorkampen vi hade här i Tea Party, var det första säsongen eller andra? Just, ja. Och från höger då hade 97 poäng högst av alla. Det var ju magi i Tea Party-historien. Ja. Välkommen hit, Hasse. Tack, Johan. Alexander Wiesel, välkommen hit. Tackar. Nu, alla tänker ju så här, var var du när Ricky Fowler vann en golftävling? Inte här. Inte här. Hur känns det? Nej, jag är så lycklig. Ja. Han tar Masters. Tror du det? Jajamän, det måste jag. Måste. Bra, nu har du liksom lite avslöjat ditt Masters-tips. Jajamän. Ja, vi kommer dit, som alltid. Är det is på golfgrinen eller har det smält bort? Övre delen är isfri. Mm. Andra kan man åka skridskor på faktiskt just nu. Jaha, så det är en liten sänka där. Ja, det är ju... Okej. Okay. Så. Okay. Ja, men det är snart fixat. Så Sveriges kändaste greenbygge har lite kvar. Det lever också en omdesign på den kanske. Till sommaren. Åh, herregud. Är det den där när man bygger, det som bygger altan, att man bygger för litet? Japp. Japp. Det blir ett nytt projekt att följa då här i Tipat. Vi kanske ska ut och titta till det första du har gjort. Ja, vi gör det först. Ja. Fritte Svan, välkommen hit. Hej. Känns det pirrigt? Inför... Driver-testet? Nej. Nej. Det känns bra. Ja. Vi gjorde det bra tycker jag. Tycker också vi gjorde det bra. Så att, det ska bli kul att prata om det. Det ska vi göra. Jag tycker, kära tittare, vi ska inte hålla er på hals då, utan vi tar det direkt, eller hur? Vi gör det, ja precis. Nej, men vi har testat en driver per varumärke, 8 stycken. Det är väl i princip allt man kan köpa, Fritte? Ja. Om man inte ska ha massa Honma och sånt där som vi inte har i svenska butiker. Men vi har ju valt en modell från varje märke. Ja. Det är väl egentligen det. Och så har vi tagit en snälla. Så att istället för, om Titleist har TS2 och TS3, då har vi kört TS2. Ja. Epic Flash, då finns en Sub-Zero, då har vi kört den vanliga, etc. M5 tar vi M6. Och sådär, ja precis. Så är det hela vägen. Mm. Och där har ju leverantörerna fått vara med och bestämma det lite grann. Men så lite ställbart och så standard som möjligt. Det är väl de kommer sälja mest av dessutom. Ja, absolut. Ja, jag tror det.
Det är 12,5 minut långt det här dragotestet. Så att, ställ gärna frågor i chatten under tiden här, så kan vi plocka upp dem lite sen när vi pratar efteråt. För det blir lite bilder och lite mer snack efter. Men här är det, dragotestet 2019. Nu är det dags för 2019 års stora drivertest. Står här ute på Ingarö med utrustningsgurun Fritte Svan. Fritte, har du slagit de här klubborna förut? Ja, jag har slagit dem. Fast vid olika tillfällen och typ på, vid olika platser, olika länder. Men jag har aldrig haft dem samlade som nu med samma förutsättningar. Så att det ska bli jäkligt kul. Hur kommer det här testet gå till då? 5 slag där vi tar bort den bästa och även den sämsta. Sen ska vi få ett snitt. Hur är de inställda, de här klubborna? De är så nära 9,5 som möjligt. Och alla har ett standard stiftskaft runt 60 gram. För att hålla det så likt som möjligt. Bra. Och sen så kommer vi betygsätta enligt ett antal olika kriterier. På en skala från 1 till 5. Och de kriterierna är de här. Estetik. Hur snygg klubban är. Träffkänsla. Hur skön är drivern i träffen. Och här räknar vi även in ljudet. Utväxling. Vad får du ut i träffen? Bollspeed är ju kung idag. Kåtma. Ligger du och ler och tänker på den här klubban innan du ska somna? Prisvärdhet. Utväxling har ofta ett pris, så här bedömer vi hur värt det är. Stabilitet. Här svarar vi på om du kommer få chippa ut från bakom ett träd eller träffa fler fairways. Då ska vi säga, då börjar vi med den där. Och den känns väldigt ping. Ja, det stämmer. Ja, men det var inte så svårt med den här... De här... Turbon. Turbon. Kallar de det för det? Ja, det är ren turbo. Ren turbo. Ja. Fan, det är lite nervigt nu nästan. Men ett annat ljud. Det är skönare ljud än tidigare. Men det här var ju bättre. Ja. Kolla där. Ja. 1900 är lite väl lågt. Ja, vad bra. Riktigt bra. Härligt. Ja, jäklar. Jag måste skriva bort. Gud vad det här var ett skönt ljud. Ja. Det här gillar jag. Det här ljudet. Nej, det är så stabil. Så stabil. Jag gillar inte alls formen, men jag vet att jag kommer gilla ljudet. Oh, bra! Nice. Det är lite hög spinn, men det är förut en bollspeed över 160. Ja, den där hittar vi. Ja, den hittar vi. Det var en fairway-träff. Ja. Mysig. Alltså, vi tackar för titlen. Den här träffen var härligt. TS2, done. Done. Här har vi Wilson D7. Det här är egentligen den som de kommer sälja mest av. Mm. Och 29,95. 29,95. Den är inte ställbar, nej. Men det är 29,95. Så det är en liten outsider här. Ooh. Den här är fin. Den får ju nästan ut 160 bollspel. Det är lagom spin. Ja visst. Det känns som att man har bra kontroll med den, vilket är lite ironiskt för att... Den är lätt. Ja, den känns lätt, men den, när jag tittar på den så känns det inte alls... Lika härligt. Jag kände nästan att jag fick ut mer av den här än de andra. Ja, det är som är det sjuka. För det första så här, Mizuno och Drivers. Det är första frågan. Ja, precis. Men den har ju hamnat i lite baggar, så det är ju väldigt spännande. Och vid adressering så är det enligt mig bland det bästa. Och det är på grund av att den är mer... Den är mer utdragen. Mer stabilitets... Ja, den här är stabil för mig. Mm. Det känner man bara i träffen. Och där fick du ut mycket. Att bollspeed är ju det vi är väldigt fokuserade på. Alltså vad man får ut ur sin driver. Det är väl det vi tittar mest på trots ja, allt du och gör här. Och launch och spin. Launch och spin är clubspeed, allt. Clubspeed struntar vi. Ja. Estetiken, alltså som stort Mizuno-fan så det att man siktar med loggan är helt okej för mig. Men det känns som att jag står med en träfemma i den här 9,5. Ja. Nice.
Den här var kul. Det känns ju inte ens att man slår golfbollen. Det är som att slå en persimmon driver. Alltså i träffen. Ja, den är skön. Cobra. Ja. Den här. Ja. Är mosig. Den här gillar vi. Ferrari har varit med designat. Just det. Ja. Så rent. Vi har ju en som heter Kortma. Det här är ju sån man ligger och tänker på. Rent utseende. Det säger jag direkt när jag ser den. Mm. Sen är inte jag inte superförtjust i det här eller några ord, men man ska sikta mig. Men den här undersidan kan man ju tänka på. Ja, det är jag. Vi säger vad den går för då. Du ser lite pirrig inför den här, säger jag. Nu är det bollspeed. Ja, jag säger ju det. 164. Nu börjar det liksom bli intressant här. Ja, och så har du en 2-3 i spin. Ja, jag säger ingenting om vad jag sätter. Varsågod. Ja, den är stabil alltså. Ja. När man träffar den här bra. Ja. Det är en jäkla pisk. Ja. Är du med? Det är liksom så här. Jag brukar säga att, när jag, att det är ett långt ljud. Det känns som bollen är länge i facet. Och sen... Huvudformen här tycker jag är supersnygg. Jag har lite problem med det här siktmärket. Det ser ut som någon sån här fossil eller någonting. Ja. Men okej. Ja. Det är väl någon japanskt. Jag vet inte. Den känns lätt när man adresserar. Alltså, den är ju så jäkla bra den där. Ja, det är riktigt, riktigt bra alltså. Mm. Rolig. Det här gillar jag. Bra slag. Du är på den där linan hela tiden också. Hela tiden. Nej, okej. Okay. 1,50, 1,62, 2,3 spin. Ja, det är fint. Strixon. Ja. Vi har ju TaylorMade och Callaway kvar. Ja. Och det är inte de som är, för mig i alla fall, men som att det är de man läser om. Ja. Det som ska bli intressant, och speciellt med den här, som ska vara så fruktansvärt maxad. Just det, för det är någon sån där 83-84% eller vad det är, man, alltså för att det inte ska vara alltså den är, trampolineffekt. Och de har gjort den olaglig, men så att in någon liksom skydd här bakom, så här ljuddämpare, så att den liksom hamnar precis, på maximal. Och det är de där skruvarna då. Det här, jag får noll självförtroende för det här. Mm. Men den är fräsch. Bra slag, 1,50 smash igen. Men det är ju bra utväxling i det. Jättebra utväxling. Så som TaylorMade har sett ut med den här matta, lilla röda linjen runt, att det här är ju den snyggaste sedan de började med M-grunkorna, tycker jag. M-grunkorna? Ja, vad man nu kallar det. Och sen har den här att huvudet läcker iväg ditåt och inte bakåt. Mm. Jag håller med dig lite grann. Men alltså, värdena är ju fantastiska. Ja, det är bra. Det är en stabil 275 meters drive. Jag känner tvärt emot dig att det känns rätt stabilt. Men det är inte nice. Alltså träffen är ju inte härlig. Säg det. Ja. Epic. Då med det här facet som artificiell intelligens har skapat. Det blir, alltså, vi har ett betyg som heter Kortma. Det kan man ju ligga och tänka på lite. Ja, det kan man. Att en superdator har räknat ut det här facet. Okej, Johan. Här får vi se. Jag tror att bålspiden är... Känner mig superkonfident. Jag gillar inte strecket ovanpå, men jag tycker allt annat är perfekt. Nu ska vi se. Ska vi whacka den här jävla AI. Ska få räkna ut någonting nu. Oh. 165 i bollspeed. Ja. Direkt. Ja. 1,50 i smash. Ja, det är ju där. Save the best for last. Herregud. 165,7 bollspeed. Man kan säga att det är en som sticker ut lite. Se vad vi tycker om allt då. Ja, men bra. Nu Fritte. Ja, det här ju. När man slår en
när man slår en bra, ja, då är det lite så här. Ja, precis. Det här ljudet är det som är, det är ju, alltså jag kan leva med dåligt ljud och prestera bra, men det här är absolut en av de det minst sköna, ah, okay, av dem, okay, ja. Ah, garanterat. Ska vi säga så här då, en favorit och en lite skräll. Okay. Det här är första gången vi slår alla klubborna med exakt samma förutsättningar. Ja, verkligen. Jag måste nog säga att min favorit, pingen får den. Okej. Okay. Den har lite av allt. Den är liksom stabil, det är skönt ljud. Den är, jag vet inte om det är för att jag spelar pingtid, men jag tycker den är... Jag fick bra självförtroende med den. Jag tycker inte alls om den i träffen däremot. Men du tyckte inte alls om Callaway-träffen, så det är nog en van... Det här är en vanlig skillnad, ska jag säga. Jag tror det. Vi gjorde ett sånt här test tidpartis allra första säsong. Och då hade jag Callaway och Cobra som favoriter. Jag har inte summat poängen, men de kommer att vara mina favoriter idag också. Har du Cobra och Callaway nu? Ja, de har högst poäng, kan jag säga direkt att de kommer att få. Men däremot, Misuno är intressant, men jag håller faktiskt Srixon som min skräll idag. Srixon är min skräll? Ja. Alltså Srixon-klubban var ju en sån överraskning. Ja, den var faktiskt, den var jag jätteimpad över. Här är ju en sån grej med Callaway som går ut på 6000 spänn. Det drar ju ner för mig. De vinner ju med två pinnar annars. Ja. Där skiljer du två pinnar mellan Cobra och Callaway för mig. Ja, och det kan man säga liksom, om man tar ping för mig till exempel som var vinnaren. Den har liksom ingen, den ligger bara på så här, fyra rakt. Fyra, ja. Och liksom så här, tråkig, helt enkelt. Tråkiga. Ja, det är det. Ja. Ja, så vi är ju ganska ense. Sen märker man ju att du har spelat ping och märker att jag har spelat Callaway. Det är ju lite det. Och det är priset mellan Cobra och Callaway. Det är de grejerna som avgör. Vad dina och mina personliga preferenser och priset. Det är det som avgör egentligen. Det är väldigt likt i det här testet på många ställen. Om man ska summera det här lite grann, kan man inte säga att det är köparens marknad? Alltså så mycket roliga drivers det finns. Ja, men det är också svårt för köparen att välja. För att det är jäkligt bra grejer. Och man ser ju på hur vi har testat att vi har lite personliga preferenser som är jätteolika. Man undrar om vi har slagit samma klubba. Så ni måste ju prova många av de här driversarna, det är helt klart. Verkligen. Ja. Det kan man göra hos oss. Ja, det är bra. Tack för idag. Det var ju svinkul det här. Nu får man se. Där har ni det. Där har ni det. Och vi bara började med lite reaktioner här då. Alexander och Hasse. Ja. Jag gjorde ju en egen research igår lite snabbt. Ja. Och jag hittade ju mina favoriter. Och vilka var det då? Ja, jag... Cobra. Den gillar du? Ja. Epic med Suno. Och sen kommer de andra. Pingen fick jag aldrig spela för den hade inte den kedjan inne som jag var på. Nej. Jag hade allting annat inne. Men Epiken är ju nice också. Ja. M6 är ju den som jag trodde skulle inte vara någonting för mig. Men den levererade faktiskt lite mot vad jag trodde skulle göra. Ja, den var trevlig för mig också. Jag har lagt upp en bild nu på priserna som vi nämner i inslaget här. Hasse, hur viktigt är priset när det gäller driverköpet? Ja, men det är klart det påverkar. Nu har ju ni inte med min gamla Nike-driver här. Nike-driver? Nej, men det är, nu är det nya drivers. Det är 2019. Ja, alltså, ja, men det är bara min nya grej. Ja. Nej, men jag tror att priset absolut är viktigt för generellt för köparen, för mig också. Det är klart att man, kollar man på en där på Callaway som kostar 6 000 och får man ut en liknande resultat med den där Wilson så skulle jag fundera på en Wilson. Mm. För mig som är liksom medelhandikappare om ens det. Va? Ja. Så att det är klart att det påverkar. Ja, precis. Det är halva. Du kan köpa två Wilson, bara ha en som du aldrig använder. Ja, precis. Men i Kåtma så, Kobran, alltså... Ja, vi pratade faktiskt om det under inslaget här, att den genomskinliga headcovern har ju en marknad nu. Att man, ja, man får se under sidan. Lite Lamborghini-feeling där eller någonting. Ja, Ferrari har varit med och designat. Så de, ah, det sitter några ingenjörer, eller några designers nu nere i Italien. Och bara, åh, Hasse! Förlåt. Enzo Ferraris släktingar bara surar ur. Ja, men det var inte meningen. Hur känner du nu 4-5 dagar senare? Vill du visa betyg först eller lite average först? Kör bara betyg. Ja, vi börjar med Frittes betyg då och tittar på dem. Och vad gillar du kategorierna då, Hasse och Alexander först? Jag gillar Kåtman bäst. Ja. Alltså. Hur viktig är Kåtman, Alexander? Otroligt viktig. Ja.
Det kan vara bland det viktigaste. Du är ju klocknörd också. Ja. Och där är det väl så här, det är samma urverk, bla bla bla. Försöker det vara ett intellektuellt argument. Men är det inte Kortman ändå som tippar över? Jo, det är Kortman som tippar över. Ja. Det är så. Alltså, mycket estetik, träffar allt det här kan finnas. Men det fortfarande ska se ganska snyggt ut också. Mm. Vi kollar då lite på Frittes betyg. Fritte då, som sagt, 4-5 dagar senare. Känns det? Ping, stabil som sagt. Mm. Jag har 4 hela vägen, du har 4 hela vägen om 5. Mm. Kul att du hade på träffkänsla på ping, har jag för mig, att du hade lågt. Nej, 4 har jag. Jag har 4 hela vägen. Du har 4 lågt igen. Nej, men på något vis så... ibland kunde jag tycka att det där var svårt, för att Cobra, så pratar både du och jag om, att den är lite elak mot den när man inte träffar den. Ja. Men... det skulle ju kunna vara att jag straffar dem på stabilitet, men då straffar jag dem på träffkänsla. Så ibland går det liksom in i varandra. För jag kunde inte dra ner stabilitetsbetyg när det var så låg spin i kobran. Så ibland är det sådär, du har gjort lite tvärtom, ser det ut som. För du har ju dragit ner ditt stabilitetsbetyg och har 5 på träffkänslan på kobran. Misuno, 2 hos dig. Ja. Vad tycker du om den klubban? Bra. Det är nog för att den påminner ganska mycket. Alltså så här är det. När jag lägger ner en driver, då vill inte jag... Det finns en, om vi kan ta ett exempel. Den gamla Epicen, vanliga Epic, det är för mig det värsta man kan titta på. Ja. För att den har en bulge. Bulge är liksom det när man ser det här som går ut som en... Ja. Det gör det liksom. Den där bulgen går ut, det ser ut som du har så här mycket att träffa på i mitten. Om du tar en pingdriver och lägger ner, du ser att hela träffytan hur långt som helst. Alltså, det kommer inte göra någon skillnad när man träffar liksom, så här, egentligen. Alltså, det är lika förlåt. Men bara lägga ner en Epic är liksom skräcken för mig. Mm. Jag fick samma med Epic Flash. Mm. Den vanliga. Det är lika vidrigt alltså att titta på. Jag känner att det här kommer gå så jäkla dåligt. Ah. Pingen är... Och där kommer Mitsunon in. Den har exakt samma grej. Att man ser mycket av träffen. Utdragen. Utdragen, hög MOI. Ser mycket av träffen. Alltså, men jag sa ju instagram att det kändes som att slå en träfemma. Så att där ser man ju verkligen var man ska slå den. Ja, det är ungefär... Jag kommer ihåg, för 2 år sedan så spelade jag bara någon månad med en TaylorMade M2. Mm. Och då har de på toppen där så går det vit färg ner på träffytan. Vilket är ganska konstigt. Så att den svarta träffytan börjar liksom en bit ner. Ja. Och då tog jag och skrapade bort all vit färg. Ja, såklart. Då skrapade jag bort all vit färg. Ja. Och sen helt plötsligt så ser den ut att vara 12 grader. Ja. Är du med? För att den går hela vägen upp. Ja. Hur sjukt som helst. Varför gör man så? Ja. Att den ser ut som att inte har något... Skitsamma. Mitsuno var jättebra i alla fall. Den tyckte jag var superbra. Mm. Något mer du vill säga om dina betyg här? Ja, vad ska vi säga? Jag tycker, jag ser min träffkänsla i Callaway Epic Flash, en 2. Men liksom i Kotma, jag är en sån som liksom, även om en driver presterar bra, just med vad heter det, driver, där är jag lite mer så här, jag har haft en ping G30 i flera år, jag har ändå testat det mesta. Ja. Och väljer fortfarande, och det är ingen kåtma på den. Nej. Men den är så jäkla rak. Mm. Tar vi järnklubbor och putter, där spelar det liksom ingen roll om järnen går sämre än någon annan. Där är det viktigt att jag vill liksom bara känna, den här vill jag slå. Ja, just det. Då spelar det liksom ingen roll om det finns en annan klubba som liksom presterar. Och vill du inte slå den så slipar du bort några gram från bladet. Eller hur? Ja. Extremt nördigt alltså. Och skrapa bort färg. Ja. Mm. Men om du skulle få se hur det blev så skulle du hålla med. Du skulle hålla med. Ja, ja, och så, om du ska lägga dem bredvid varandra. Ja, men jag fattar vad du menar. Så är det lite så här, varför har man ja, jag vet inte vad jag ska nej, säga. Nej, jag säga men jag tycker ja, men som vi sa båda två, det tyckte var kul. Srixon. Ah, vilken klubba. Alltså, vet du, den är så jäkla skön när man slår. Mm. Den har typ onset. När man, så det känns när man är här, så känns man träffar bollen. Det låter som en dålig grej, men du tänker att det är en bra grej. Onset? Ja. Ja, men det är ganska skönt. Ja. Och den är väldigt snygg och den går hög ball speed för båda oss.
Ja, du pratade om att ibland när clubspeed och sånt ökar att då hänger inte bollspeeden med riktigt. Ja, det är många idag som har väldigt fokus på clubspeed. Ja. Det som är grejen, det som är kruxet med dagens drive, det är lite så här. Om man ska lyckas öka clubspeed med en klubba, då gäller det att bollspeeden hänger med. Mm. Om man tar Wilson i alla år, även som vi såg nu, så gör de den lätt. Mm. Så vi får upp clubspeed. Men bollspeeden hänger inte med. Mm. Är du med? Då spelar det liksom ingen roll. Om vi tar Pings gamla G30. Mm. Den har ju sjukt mycket lägre clubspeed. Mm. Men genererar samma bollspeed. Är du med? Ja. Det som till exempel om man tar Cobra Callaway. Mm. Om vi tar dem. Så har Callaways den clubspeeden är lite högre i år. Mm. Men bollspeeden hänger med. Mm. Då åker vi. Ja. Cobra som har gjort samma grej. De har inte gjort den lättare. De har bara en annan aerodynamik. Ja. Och så får man upp någon mile eller två i clubspeed. Vilket är rimligt. Ja. Och så hänger bollspeeden med. Ja. Då är det ju vinnande koncept. Ja. Och det är där som är kruxet. Ja. Hur man får en snabb och även bollspeed. Precis. De ligger ju... Våra snitt, vi kan ta det lite senare, men de ligger mellan 160-165. Det är ganska jämnt. Jag vet inte vad det blir i meter riktigt. Det har man hört på Seymours golfsändningar. Kommentatorerna säger att det är si och så många meter. Men alla de här är ju bra. Alltså de har ju över 3 i snitt så att säga, alla drivers. Så 3 är ju ett bra betyg. Ja, alltså alltså, kolla bara på mig. Tredje sist, där ligger TaylorMade. Ja. Tredje sist. Ja. Den är ju svinbra. Du får ju jättebra utväxling av den. Vilket inte riktigt jag fick. Men för mig var den stabil. Alltså. Jag fick hög utväxling. Ja. Det är min träffkänsla. Jag tycker inte det var skön. Och liksom, och titta på känns inget bra. Men tänk till någon annan. Precis. Som liksom gillar. Då har den ju kommit skyhögt upp. Ja, verkligen. Nej, för det var min enda femma i stabilitet. För att det var inte nice, men det gick bra. Vi kollar på mina betyg då. Så ser vi det lite annan ordning. Mm. Och Srixon är där uppe och skräller till. Och TaylorMade kom ju upp en bit där för att den gick ju bra stabilt för mig. Du är generellt lite högre betyg. Jag är generellt lite snällare än Fritte. Jag tror det både gäller i livet generellt och när det gäller golfklubbor. Ingen tvivla. Nej, men jag vet inte varför det är så. Alltså, vi var ju rätt noga med att inte tjuvkika så här på varandra. Då blir det ju... Ja. Ja, vi har en skala 1-5 och den är ju ungefär som i skolan. Liksom. Mm. Men det speglar ju lite grann också hur ni har spelat genom livet kanske, eller? Du, ja, men så är det. Jag menar, det säger vi inslaget. Joa har ju liksom träffkänsla 5 på Epic Flash. Och det fattar ju inte Fritte överhuvudtaget. Nej, men jag tycker att den är så mjuk och här... Alltså det är sån här... Ibland brukar jag beskriva Per Simons känsla. Jag har ju en hel del femmor. Jag har 4 stycken femmor. Och du tycker att den är mjuk? Ja. Jag tycker att den är som att springa in i en vägg. Ja. Och det är så jag tycker om... För jag tycker ju då Cobra och Ping och TaylorMade är ganska stumma. Om alla de här driversna hade varit avidentifierade, Det är ju svårt. Hade ni fått samma resultat då? Ingen aning. Ingen aning heller. Det hade ju varit ännu bättre test. Vilket dåligt test vi har gjort. Men det är nog ganska svårt att avidentifiera alla. Men det hade varit helt intressant att se om hur mycket man har påverkats av, som du säger, Alexander, att vad man har spelat med och så vidare. Jag håller med. Något som skulle vara kul, det skulle vara att göra exakt samma test. Fast vi får inte träffa i mitten. Nej, och det var ju jag bra på. men är det med på att mena? Ja. Att vi träffar lite runt om så ser man vilken som är... För om du träffar någon av de här i mitten... Mm. Jag menar, alla är ju... Det är bra. Du bara... Bra. Ja. Men halvdan... Ja. Det hade varit kul, tycker jag. Nej, men och det, här ska du veta, Hasse, att Fritte är på den här linan som var i din trackman. Den var du på hela tiden. Jag hade 60 meter mellan mina bollar. Uh-huh. Så vi har liksom testat på bredden, kan man säga. Man ska utnyttja hela banan. Ja. Hela. Ja, men det... Ja. Visst har vi trackman-världen? Ja, nu har vi trackman-världen. Det är vissa som sitter och väntar på dem, kanske. Här kommer de. Det är våra genomsnitt. Och det är faktiskt inga namn på, men ni kan bara kolla vem som launchar högst. Då är det jag. Eftersom jag träffar så högt upp på facet tydligen. Och de som launchar lägre är Frittes siffror. Och ser vi då att Callaway är snabbast. Men här har jag lagt dem i den ordningen som vi har placerat dem om man slår ihop våra poäng. Men du är väl överst och jag är under? Ja, inte hela tiden. Inte hela tiden? Så det hoppas lite.
Jag tror ju till exempel inte att jag launchar Strixon lägre än vad du gör. Så det är nog hur, i vilken ordning vi testar dem. Vi körde ju lite snake draft där. Ja. Men som sagt, jag menar, alla levererar ju stabilt en bollspeed över 160. Alla de här åtta klubborna. Det här är ju fruktansvärt nördigt med Trackman-världen, men det är viktigt att redovisa. Så vår vinnare, gemensamma vinnare är Cobra F9? Vår gemensamma vinnare är Cobra, ja. På 50 poäng får den idag. Mm. Och sen så är det många som har lika. Men det är så här det ser ut. Cobra, Callaway, Ping, topp 3. Mm. Förvånad, Alexander? Nej, inte alls. Men det är väl ungefär så de kommer att gå iväg ungefär. Kanske Taylor med också. Jag tänker hur många som kommer... Taylor med kommer att ja, Taylor med. Men annars så är det väl ungefär vad de kommer... Vad tror du, Fritte, hur de kommer gå iväg i butikerna? På ett, mellan tummen och... Jag vet. Ja. Alltså, Cobra kommer ju vara het i år. Mm. Alltså, jag menar, den har ju gjort andra... Jag har testat den själv förut. Mm. Och den var galen. Jag var ju med till och med här när vi pratade om den. Och jag fick chock över hur bra den var. Sen har de andra gjort tester på den, alltså typ så här Rick Cheese andra. Och alla får att den är brutal. Mm. Och så priset. Mm. Och sen är den snygg. Ja. Och så, alltså, så att, det är nog många som kommer vilja prova den. Ja. Eller jag tycker att många ska prova den. Mm. Vad är din erfarenhet av, för nu har du ju fullt i studion imorgon och förhoppningsvis i evig tid efter det här inslaget. men jag bara tänkte... Vi säger här, Epic Flash har ju både för dig med högsta bollspeeden. Ja. Då kan man kanske tro att den går längst. Hur många är beredda att betala vad som helst för att kunna säga att det är den här som går längst? Alltså, eller är det många faktorer? Hur är en köpare? Skulle du säga. Ja, alltså, det är svårt. Jag har aldrig jobbat liksom med drivers uppe på 6000 förut. Nej. Jag vet inte om det finns en gräns där det liksom är lite väl... Mm. Men den är ju, vi ska inte sticka under stol, den är ju snabbast. Mm. Den är ju verkligen snabbast av alla. Och vi stod ju kvar efteråt och slog lite bara för att kolla. Den är ju hela tiden hetast. Mm. Så att vill man ha den som kanske på pappret går längst, så är väl det. Jag menar, om du gör en fitting så spinner, launch, allting blir bra tillsammans med den här bålspiden. Då har du ju den som går längst egentligen. Mm. Är det värt 6000? Nej, men det är ju det där, och det är ju då, om vi lägger upp bilden med priserna igen, så tänker jag som vår min och Fritte skräll i det här testet, som Strixon ligger ju på en jäkligt smaklig prislapp där. Alltså den kan ju bli en liten skräll i butikerna. Mm. Ja. I så fall. Ja. Och även en sån som Wilson, vilken kanonprodukt alltså. För jag menar, det är ju lite, vissa av de här premiummärkena har ju lite av en instegsmodell ibland. Mm. Och jag menar, den kan ju funka som en sån, fast av ett annat märke då. Ja, Wilson var ju... Var jättebra. Och något som Wilson ska få. Mm. De har ju haft ett ganska dåligt ljud de senaste åren i sina drivers. Låter alltså inget bra. Nej. Det här är något helt nytt. Ja. Och det är lite så här, jaha. Och sen så ser den väldigt bra ut. Vi hade sett under lite så här, visst, den fick ju lår på Kåtma. Men om om vi adressering och ljud. Den är skitbra för 29.95. Ja. Ja, verkligen. Ja, verkligen. Ja, de är bra alla. Och som sagt, jag har ju många femmor på träffkänsla. Så att det är ju... Men många ska testa mitt Suno-driven. Vill du träffa fairway så tänker jag liksom att den är stadig. Ja. Nu har gått tillbaka till lite svart över också. Så nu är inte det där blåa silverfärgen som hade tagit. Mm. Ja, det var lite jobbigt att men det är roligt de här som man är på den här bilden kanske tänker inte ena driverföretag och nu har gjort en riktigt bra drivers allihopa, vilket är väldigt roligt. Både Strixon och Mitsuno som inte är driverföretag egentligen har gjort två superdrivers. Ja. Ja, även Titleist en femma i träffkänsla, fyra i stabilitet för mig. Som fick inte ut riktigt som de här drivervarumärkena, men fortfarande en riktigt bra klubba. Titleisten har ju alltid varit i alla år, om man just tar tvåan. Alltså D2 eller ATS. Ja. Otroligt rak. Ja. Alltså svinstabil. Så den tycker jag, den fick ju ovanligt lågt hos oss. Men det var ju lite med Kåtma och lite utväxling. Men den är ju fortfarande svinbra. Mm.
Precis. Jag kollar här i flödet och det verkar som att antingen har ni gjort ett köp eller så är det, det är många som hoppas eller hejar på G410 eller Flash eller på F9. Så antingen har man köpt eller bara hoppas på att den som har suttit och kollat på bilderna att det stämmer. Man ska prova ut och gå på känsla. Och ni får gärna i chatten här svara på, för att ni diskuterar just det här med pris lite. Vad är det värt egentligen för att ha den snabbaste driven? För att det är lite, det är det som kriget står mellan här lite, ser man ju. Men sen kan du titta på Epic Flash, bara träffen uppe på under. Jag menar, den ser ut att kosta 6000. Ja. Alltså om det, vilken av de här kostar 6000 får du titta på alla. Man ser ju. Den sticker ju ut. Ja. Det är ju otroligt. Men du under inslaget klagade på att jag har problem med streck och sånt där. Hur är ni med streck och sånt? Alltså, du menar siktklutten där uppe? Ja, men den kan vara viktig för mig, siktklutten alltså. Alltså hur klutten ser ut? Ja, men på alla drivers. På pingen, den här turbon. Alltså jag känner så här, jag vet exakt hur jag ska slå den här, när jag adresserar den. Den är fin. Mm. Sen så tycker jag lite stumt, men det är ju många där, jag tycker det är jätteviktigt. För det är ju feelingen när du lägger ner. Men Srixon sa ju du att den såg ut som en fossil. Ja, själva siktmärket, men liksom formen på klubban och ja, men facet. Siktmärket. Ja, jo, jag tycker inte det är oviktigt. Tycker ni siktmärket är oviktigt? Ja, siktmärket, ja, både jag och nej. Jag gillar när jag lägger upp den. Det ska vara skön att se på. Ja. Och alltså, det är viktigt. Alltså, det ska vara det som Fritte säger, att den här vill jag slå och den ska jag slå lång. Ja. Så det finns ju några vita streck och så här. Det gillar jag inte. Jag vill ha ganska mörka, härliga. Jag gillar ju det jag har. Hur är du då, Hasse? Efter ett tag gör jag små egna riktmärken uppe på... Det här... nu skojar du, men Fritte Svan, det var min fråga till dig. Hur många gånger har du gjort ett eget siktmärke på en driver? På en driver? En befintlig. Nej. Ja, har du aldrig gjort det? Bara nej. Slipat färg? Nej, men jag har slipat bort det. Men däremot har jag tagit några ibland några putters. Ja. Som är helt clean och inte har någon siktsträck. För jag hatar siktsträck där nere. Jag vill ha den uppe på. Ja. Och då kan jag ha köpt en som inte har det, som är clean. Och stampat in ett eget. Ja. Och då gäller det att det blir rakt. Vet ni hur många jag har gjort som är liksom... Gone. Nej, men det är viktigt. Men... Du skulle ju gjort en sån till Rory så att han liksom börjar sätta putta med 4 grader sikta så att det kompenserar för hans. Men jag spelade faktiskt provade att ta den här gamla Epiken tills jag insåg att det går inte. Mm. Men det var för att den var så het. Men då åkte ju svarta pennan fram. Ja, ja, och i groovesen, ja. Ja, och pilen. Jaha. Gun. Jaha, du körde bort. Ja, bort. Nej. Det är bara... Men den stör dig helt enkelt. Ja, absolut. Bort med det. Det är bara att måla. Mm. Jag målar bort det gröna bakom också. Gå vidare, Johan. Ja, vi går vidare. Är det något mer från driver-testet då? Nej. Som vi ska prata om? Nej, det tycker jag inte. Vad var kul. Jag tycker ni har tömt ur det här rätt bra. Ja. Du blir ju den vanliga golfan lite här. Det är så jäkla skönt att ha det här. Så bara, alltså det räcker nu, killar. Lägg av. Ja. Det är nörderi på liksom, man börjar rita. Och... Jo, men vi har ju inte ens nämnt ett skaft eller något sånt där. Det är ju ganska skönt, eller hur? Vi hade ju... Och det är egentligen det som är själva kåtma. Ja. Är ju skaft. Ja. När du drar upp det och så ser du bara det här svindyra. Ja. Tror du att det presterar sjukt mycket bättre? Nej. Nej. Alltså det gör det väl inte. Dagens skaft som sitter i är ju svinbra. Ja. Du sa till mig att det är lite gulligt att du har ett favoritskaft. Du ja. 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 För det skaftet i ett annat huvud beter sig inte likadant. Nej, just det. Det som är intressant är att jag tycker att TS2, att när man slår den, att den känns som att man får jävla mycket fart. I bollen? Ja. Den har ju ökat. Ja, ökat. Jättetrevlig. Ja. Alltså, det är skön att slå. Det säger vi ju bägge två i inslaget. Och för mig så har det varit så att just Titleist har varit väldigt så här... Nej, men det kommer mer och mer. Kan ha att göra med att man blir en bättre golfare också. Mm. Första gången att man bara... Ja. Då vill man ju ha en Mizuno som är lätt slå. Jag tycker den är ju nog nästan topp 3 om man tittar på undersidorna här. Men sen är det ju som sagt lägga ner den som... Den går tillbaka till det gamla. Ja, så nice. Ja. Ja, det är bra. Vi går vidare. Det regnade i sunny California och passande nog då så vann det mänskliga regnavbrottet JB Holmes-tävlingen.
Oj, vad långsamt det gick. Jag hängde med till hål 11, så tänkte jag, JB Holmes går i ledarbollen. Jag går och lägger mig. Jag vet inte vad panelen... Jag tänkte samma sak, så jag somnade ifrån. Jag satt på timern och så somnade jag. Ja. Han är så tråkig. Ja. Jag gillar han stick som spelare och allting, men nej. Nej, men det går inte. Nej. Och jag såg till 11:an, par 5:an. Då slog han en höger om green, låg short-sided, låg i panik där bak. Och så sätter han upp den så här. Och då tänkte jag bara, okej, det är hans dag. Jag pallar inte se honom vinna. Då gick jag och la mig. Tydligen treputtade han den sen. Ja, okej. På 11, jag kommer inte ihåg hur långt jag, som sagt, jag somnade ifrån. Ja. Men att Thomas bara rasar efter sin... Att tredje runda som var helt okej. Okay, alltså. Ja. När han slår sin shank och räddar på. Det är synd med tidszon, för jag älskar Riviera. Vilken bana och vad är häftiga hål. Och vilken leaderboard det var. Vi måste titta på resultattavlan bara för att se vilka namn som var uppe där och fightades. Jonas Blixt kom delad 15, vilket är ju svinkul. Mm. Men han var väl... Han var uppe fyra. Men vi har ju Justin Thomas, Rory, Tiger var ju uppe lite grann ett tag och sådär. Så, alltså, det var ju verkligen kanon. Och Adam Scott. Ja. Älskar Adam Scott. Mm. Får man ha ett wildcard på Masterstipset sen? Masterstipset tar vi sist i programmet. Okay. Du får gärna det. Vad är det du gillar med Adam Scott? Han är ju hemsk. Världens finaste swing. Sen är han i hälften vår, för han är ju ingift i Sverige, så att vi måste heja på honom. Sen säger han grejer som är sanna, men på sitt tråkiga sätt. Alltså han är ju rätt tråkig person. Nej, tycker du? Ja. Jo, men han säger ju grejer som är så jäkla bra. Han sa så, jag skulle gladligen vara den första som tog boten för långsamt spel. Mm. Men liksom så länge... Det är spelarna som äger touren. Det kommer inte hända någonting om inte TV eller sponsorer säger vi skiter i det här. Mm. JB Holmes tar 1-10 på varje slag och vi straffar inte honom. Han går tillbaka 3 gånger. För varje slag. Ja, och han sa ju det, JB Holmes, men jag har bättrat mig och jag var inte på klockan eller varnade denna gång. Ja, men då är det ju det som är fucking problemet. Ja, att precis. Ingen säger till. Såklart det. Han ska typ på Europatouren snabbis, så blir han lite klockad. Ja, det hade varit gött. Men så hade haft John Paramore där, eller om han har mustaschen, jag vet inte, men sitta bilen bakom. Det hade varit fina grejer. Ja, men det är bra. Det är kul tävling, tråkig vinnare. Kan man säga. Mm. Faktiskt. Ja, måste vi säga. Vilken skulle vara mardröms trebollen förresten? Alltså när det gäller långsamt spel. JB Holmes måste ju vara där. Bradley. Vem? Keegan. Keegan Bradley, bra. Alltså fruktansvärt. Alltså, man vill ju skjuta sig själv när man tittar på honom. Men han är ju så nära att det ska gå fort. Ja. Man får ju sitt gips där. Ja, han står och väntar. Så man vill ju att någon bara... Ja, för allting är ju... Det är snabba rörelser, men väldigt många av dem. Ja, helt fantastiskt. Den är bra, Bradley. Jag, Patrick Cantlay har jag, en wagon-kungen. Ja, 8 eller vad han ligger på. Mm. Ja, han kvalar in, alltså det gör han ju. Och så slänger vi på Bryson så det blir en 4-boll med lite science och lite 2 minuter för att slå en wedge. Mm. Räkna regndroppar och... 6,5 timmar senare. Ja, då är vi igång. Ja, exakt. Ja. Ja, det är... Ja. Det är synd att det blir sådär. Ja, en annan stor grej från veckans mick, det var ju Kuchergate här med El Tucan. Och nu har det gått bra för El Tucan. Jag tycker vi firar med El Tucanazo lite grann, bara för det. Musik. Hans favoritlåt. Han har fått lite pris nu. Ja, det kommer lite. Matt Kuchar gick ut och sa så här då, äntligen. Vi fick ju höra El Tucanazo, och han var på en karneval. David Ortiz och Caddyn här. Mm, okay. Och önskade den 10 gånger i rad av DJ'n. Och då fick han smeknamnet El Tucan. Det är därifrån det kom. Jag tänkte vi kunde fira med lite musik. Men Kuchar gick ut och sa att hej, jag är David Brent. Jag bara gräver mig djupare och djupare. Och ursäktade. Hur mycket är det agenten som har klivit in här? Och sagt att det här ser inte så bra ut. Alla hatar dig. De börjar skrika grejer efter honom på banan nu. Det har varit en bu istället för coach. Alltså. Det måste ju vara det. Mm. Fast han verkar ju vara en hyvens kille. Liksom. Varför gör han sådär? Ja, fast det börjar ju... I och med det här så har det bubblat upp lite rykten att han är inte så nice den här. Alltid. Jag ser det alltså. David Brent är bra. Jo, men det blir ju det. Han liksom hoppar i ett hål och sen säger han, men jag sover inte dåligt över det här. Ja, precis. Ja.
Mm. Men här har vi ett problem med Golf Twitter, att det liksom, det kommer ju få, det, man blir ju jagad så länge. Nu har han ju ändå gjort, han säger det är $50,000 där som man kommer få, vilket är några procent, men det är ju rimligt ändå. Eftersom han vann. Mm. 1,2 mille. Ja, det är bra. Ja, bot och bättring från coacher. Vi ska gå till fridropp eller plikt. Mm. Där panelen ska säga lite himmel eller pannkaka om olika grejer i golfvärlden. Och Fritte, första bilden. Vi har glömt en driver i driver-testet som visades på PGA Show. Det bara ser orolig ut, för det var den här från Bentley. $800. Kåtma eller inte, vad säger ni? Fridropp eller plikt till Bentley-drivern för $800? Men så där såg den ju ut. Jag har varit två gånger nu de senaste, vad är det, 5 åren. Ja. Den såg ju likadan ut för 2 år sedan jag var där. Eller för 5 år sedan. Känner att de kostar ju ännu mer då när jag var där. Ja. Nu har jag gått ner. Ja. Jaha. Det låter som att ditt betyg blir... Nej, men det här är ju skämskudde, tycker jag. Eller? Ja. Ja, men förstå det... och ha den där i vägen. Ja, men det håller med. Det är ju en 60 plus. Oh, ja, men det där är fruktansvärt. Men jag tänker, vi tänker så, nu är vi svenskar, man tar olika bilmärken, så här ska det då vara elhybrider och så, men det finns ju fortfarande ryssar och i Mellanöstern folk som vill ha bilar som drar 4 liter bensin. Mm. Liksom, kan inte de... Det är plikt hela vägen. Ja, det är inte okej. Okay. Det är inte okej. Okay. Det kan inte ens vara okej för den som har en Bentley. Absolut inte. Nej, det är inte golf liksom. Möjligtvis som en giveaway istället för en penna om man köper en Bentley. Ja, men en kul vinst någon gång så skickar de på den där, ska man ha den. Liksom. Vad får man om man köper en Bentley? Alltså när jag jobbar i golfshop och man köpte ett golfset så fick man ett trepack. Du frågar de här till lirarna för att du kommer få... Nej, men alltså seriöst, man liksom känner att de ger något. Om jag sålde ett järnset till mormor och morfar med barnbarnet så fick de ett trepack. Det var ju lilla julafton för dem när de gick från golfbutiken. Men när man köper en Bentley, vad får man där? Får man en penna, tror ni? Nej, jag får inget. Man borde ju få den där. Men det där vore ju väl ändå. Men... Det är på den nivån kan det vara, tycker jag. Mm. Eller ett paraply. Det kanske finns, det finns i skaftet på den här. Det är så. Alltså, du jobbar ju som säljare. Fattar du ingenting av det jag säger om att man får en penna man köper någonting? Jo, men de vill ha rabatt, mina kunder. Ja, du jobbar med lite mer andra grejer. Så. Ja. Men de vill ha, men... för fan. Nästa bild då. Jag är lite ledsen att det inte är Ricky Fowler som har den här, för då kanske han hade blivit pliktad, eller så blir det fridropp hela vägen. Vi får se. Men i det kärva vädret så bar Justin Thomas hoodie. Vi sa ju att det kommer ske på PGA-touren inom några veckor. Och då gjorde det. Här är han. Med hoodie och svingar på Riviera. Den här klassiska banan. Vad gäller det? Fridropp eller plikt? Alexander? Ja, får ju fridropp. Lätt. Ja. Där är han. Men han ser ut som en... På den här bilden ser ut som en jeansjacka på sig också, men det har han nog inte, men... Det ser ut som en riktig pojksporing som är ute och spelar golf. Ja. Jag pliktar honom. Ja, det ser ut som att han har en sån här hövding på sig, en sån här hjälm, ni vet. Det skulle vara kul om den så här fällde ut när han drar iväg den där driven. Ja. Nej, jag tycker inte att det är golf. Jag tycker inte att det är golfigt, helt enkelt. Det är... Nej. Jag pliktar. Jag är lite old school här. Bra plikt. Fridropp. Fritte. Det är okej. Okay. Det är bara för att vi har sett det tidigare. Ja. Framförallt på ranchen när de ska stå där i sina... Sen vet jag inte om liksom, när de visar bilden när folk står i sina träningstights med liksom shorts utanpå, typ som att de gör världens jäkla övning. Viftar en klubba, alltså så här, nej. Men att köra en hoodie så här, det är väl lite... Men jag har för mig att den här råäckliga människan, vad heter han? Ryan Moore, ja. Körde hoodie förut. Och det gör att... Han har gått hela spektrat, för det var väl han som spelade slips ett tag också. Ja, så han har kört allt. Mm. Ja, ja. Slips och hoodie samtidigt. Ja. Den är stark. Nej, men jag tycker det är okej det här. Ny tid, det är okej. Ja, okej. Sista bilden, nu blir det riktigt high tech här. Det finns många sådana här svinganalysappar. Och här har ju då ett företag via augmented reality som det heter. Så tar man på sig ett par brillor. Så man ska slippa hålla rätt på sin iPad eller mobil. Men, och så har man ju fortfarande en enhet som man sätter på någon siktpinne eller något som filmar av en. Men så kan man ju direkt titta
med en sån här gubbe då. Kan man titta i glasögat så, hur ligger den på toppen så, här, så ser man där i den. Den. Vad känner ni om efterfrågan på den här? Är det fridropp eller plikt? Nej men alltså det måste vara plikt. Det måste vara plikt klart, alla plikt. Dagar i veckan. Ja, alltså jag jobbar ändå med sån här. Ja. Men nej, nej. Alltså golf handlar lite om känsla också. Senast i T-Party vi pratade om en app som använder augmented reality så laddade du ner den direkt, Alexander. Mm. Men det var en annan sak. Men det var mest för att testa. Ja, okay. Men jag skulle ju aldrig i mitt liv betala pengar för en sån här bril. De där brillorna är verkligen ingenting. Så jag kan säga att jag tog bort den där appen ganska fort, för den stämde inte alls. Okej, okay. Där fick vi det också. Det är bra. På European Tour, vi lämnar fridropp eller plikt, så avgjordes World Super Six nere i Perth. Och Per Längfors, som ju gick alla tre kvalstegen till Europatouren, han ledde faktiskt efter slagspelet. Åkte sen ut mot Adrien Ottagui. Jag har så svårt med det namnet hela tiden. Adrien Ottagui var ju finalist sen men förlorade mot Ryan Fox till högre bild. Nya Zeeländan. 32 år vann sin första seger. Coolt. Och kul ändå med Längfors att det blev lite... Alltså, han gick ju vidare i varje fall. Ja. Så det är bra. Och på tal om svenska halvtidsledningar så på LPGA-touren så vann Nelly Korda. Madeleine Sagström ledde ju efter två varv och sen sjönk hon under helgen. Och Nelly Korda vann Australian Open, precis som pappa har gjort i tennis, precis som brorsan har gjort Junior Australian Open, precis som stora syran har gjort Women's Australian Open. The Korda Slam som det direkt kallas. Mm. Oh, shit. Nu har vi ju lämnat fridropp eller plikt, men vad ger ni det här hoppet, fridropp eller plikt? Ja, alltså är man en familj, då är det fridropp direkt. Då får göra vad som helst när man har dem där i familjen. Helt, det är coolt. Helt coolt alltså. Ja, okej. Okay. Jag tittade för övrigt på hela tävlingen. Ja. Det är ju så bra när man vaknar upp på morgonen. Och... Men du och jag som såg den, kanske bara vi, men den banan. Vad är det med Australien? Mm. Alltså det måste ju spelas mer golf i Australien. Mm. Vilken fin bana. Sand. Jag var lite orolig där när de var under trän ibland. Det är lite så här, det kan ju falla ner saker i det där landet. Som är djur menar du? Ja, som är långa och farliga. Ja, jag har ju bott och spelat så här college golf där. Ja. Det var ju liksom, de sa ju direkt vid incheckning att om du slår ut i ruffen, ta med en klubba och gå bara och slå. Så här, bara på grund av... Ja, just det, för att de vibrationerna i marken blev de inte reda för. Ja, just det. Jag kommer ihåg första morgonen vi vaknade upp där, så satt vi där tre liksom killar från golflaget. Vet inte, liksom så här, nytt land. Sitter vi där, skitslitna, och så det första de säger på morgonen är så här. Ja, en anaconda åt upp en 8-årig pojke. Alltså så här, så sitter vi där och äter typ flingor. Vad är det som händer? Här ska vi spela golf. Här ska vi spela. Ja, kul. Det var så, du blev så rak från ti. Så, driver-testet. Linan Svan är play by fear. Ja. Det är bra. Men du, jag såg ju Madde Sagström på lördagen. Det kändes ju som att... Hon var så lugn och så. Det var liksom, slog lite wedgar över green, vilket man blev väldigt straffad över. Så att, vad slutade hon? Ja, hon slutade ju 30-ondel eller något sånt där. Alltså, det var ju riktig gråsten under helgen. Men lördag tyvärr. Var ingen rolig. Nej. Söndag var bättre, men det var inte, nej. Nej, tyvärr. Men väldigt kul tävling. Och jag blir glad varje gång jag ser golf i Australien. Men som du sa, man får kolla repriser då. På en liten helgmorgon. Det är så det blir. Det är mysigt. Vi ska avsluta. Alexander har längtat hela programmet efter det här. Fritte har redan gjort det. Masterstipset. Fritte kanske ångrar sig nu när han säger att han gick på Phil. Phil har ju vunnit sen dess. Jag är glas. Du är glasklar. Ja. Och Hasse Brontén brukar ofta tippa svenskt i de här sammanhangen. Vet jag inte om han vågar göra. Har du någon... Jag ska tippa åt bossen. Matsuyama åt Mattias Bosson. Men vad ska han är jag... lite tillbaka och har spelat bra på Augusta. Just det, han var lite med i matchen också här som vi pratade om. Var han inte med och här som vi pratade om precis? Vad heter det? Tävlingen igår. Riviera. Ja. Mm. Var inte Matsuyama mer hyfsat i alla fall, eller? Jo, tyvärr. Mm. Ja, han var det. Nej, men Boston, han gissar Matsuyama. Jag vet inte fasen alltså. Har du någon vinnarskap?
Vad vann han på 11 eller förra året? Reed? Nej, vad hade det blev nog mer än då till slut. 14. Alltså kring 14-15. Det här får någon kolla upp. Vinnarskår. De säger att det blir lägre och lägre. Men vi kan väl säga 12 då? 12 under, ja. Okej, vad ska jag skriva på Ricky Fowler nu då? Minus 12. Ricky Fowler minus 12. Ja, ja, minus 12. Så ja. Du 12 också? Jag sa 12, ja. Ja, men det gör ju ingenting. Ja, det är olika, nej, olika jag, spelare. Tar, men jag vet ju inte vem det är jag olika spelare. Att det blir. Du tog väl Matsuyama? Nej, det är Boston Sisney. Jaha, okej. Okay. Men vad tog du då? Alltså? Nej, jag har inte tagit någon. Egentligen vill jag att Reed ska, det ska vara liksom... Så att folk bara, nej! Ja, det jag vill ju, vara... det, Henrik Norlén tyckte jag att det blir en repeat winner. Om man ska ha ångest på Augusta igen, det är ju hemskt. Men ska jag säga, Spies är ingen som har sagt. Ja. Han är på gång på torsdag fredag för tiden. Han missar katten, säger jag bara. Han... Tror du? Ja, ja. Nej, jag säger det. Spieth minus 12. Ja, den är... Snyggt. Och så går han och vinner nu så får jag den här. Ja, så kan det bli många gånger. Vi ska se här, det är lite kommentarer om vårt Kåtma här i flödet. Vi bara kolla på det avslutningsvis. Sen är de djupt inne i skaft och grannvikt och sånt här nu också. Ja, här, här som du vill läsa lite extra efteråt. Så. Priset då? Vad sa du? Har du något pris i skon? Pris? Nej, lite grann, men det har inte kommit igång så mycket. Men vissa är ju superbredda att betala för 1500 mer för rätt egenskaper. Och andra säger, ska man verkligen? Så att det är, som sagt, det är svårt för köparen som du sa, Frittesvan. Man får testa. Man får testa. Stort tack för att ni kom hit denna stora driver-test-måndag. Ja. Vi ses igen nästa vecka. Ha det så bra. Hej, hej. Programmet presenteras av den nya Epic Flash-drivern från Callaway.